Hallå, Hallå, vad heter hej. du? Jag heter Daniel. Ja. Vad kan du berätta om när du åkte med Pankakyrkan till Karlstad för några Ja, år sedan? det kan jag göra. Det var 2009 var det, så åkte vi ett gäng med Pankakyrkan till Karlstad. Och när vi var där, vi var i en park och så var vi och spelade fotboll med några killar, jag och en kompis. Och så gick de flesta, men så var det två kvar där. Och så såg jag att den ena killen var skedögd, och då frågade han bara, är det okej om vi ber för dig? Och så sa han var inte alls kristen. Och så sa han bara, men okej, det var okej. Så vi bad en jättekort bön, och vi bad att Gud kommer i närvaro, och inget speciellt alls, liksom så. Och så bara, plötsligt så blir han helt till sig, kollar, för han har sin kompis med där. Han bara säger till honom, han bara, helt skärrad och bara, jag kan se så här. Så han har inte kunnat fokusera sin blick tidigare. Så plötsligt kan han se, han kan fokusera på kompisen, och kompisen blir också helt så här och börjar att det är sant, liksom, att jag aldrig, helt, man såg verkligen att det var så att de var genuint glada över det. Men vi själva, vi började fundera så här, att är det sant liksom, eller vad? För jag hade aldrig varit med om det här tidigare, jag var lite så där, okej. Så vi måste ju prova det, så att vi går och hämtar en bibel då. Han har aldrig kunnat läsa, eller han hade kunnat läsa när han var 5 eller 6, och sen har han inte kunnat läsa svensk läs på grund av skedögdheten. Om man nu kan läsa mycket 5 och 6, men någonting i alla fall kunna. Så då hämtade vi en liten bibel, och han kunde läsa den. Och vi testade också på mobilen att skriva texter som han inte har kunnat läsa, och det kunde han läsa. Så det är storyn om Karlstad 2009, Pankakyrkan. Ja, Det är kort och underbart. gott. Jesus är bäst. Så är det. Yes. Tack så mycket. Tack.